Vi är på Oppunda Svets Mekanik. Vi är 24 anställda och vi jobbar med stål och smidesarbeten och plåttillverkning till industrin runt om i hela Sverige och Norden. Vi svetsar stålkonstruktioner, vi skär, vi bockar olika typer av plåtar till olika industrier. Vi i företaget omsätter ungefär 45 miljoner om året. Vi skär idag ungefär 600 ton plåt om året. Och vi får ut ungefär 200 000 bitar av det vi skär. Och gör av med ungefär 7,500 plåtark varje år. Våra styrkor på företaget är att vi är väldigt snabba på att leverera det kunden vill ha. Och vi är väldigt flexibla med vad vi kan tillverka. Vi erbjuder väldigt korta ledtider till våra kunder på skurna, laserskurna produkter. Tidigare innan vi hade vår laserskärning i huset var vi tvungna att köpa in laserskärning externt. Och vi hade en plasmaskärmaskin som vi skar det mest akuta i. Och samt en gradsax som vi klippte väldigt mycket plåt i. När numera så skär vi allt i huset och klipper inte så mycket plåt längre, utan det skär vi i lasern genom vår automation. Så gör det möjligt att göra det effektivare och billigare. Jag valde Salvagnini som leverantör för de hade väldigt bra referenser från andra kollegor i stålbranschen. Jag ser många fördelar med Salvagnini-lasern genom att vi kan skära med tryckluft istället för att använda nitrogen och oxygen. Vi skär ungefär 80% idag med tryckluft istället för andra gaser. Vi producerar vår tryckluft genom våra solenergianläggningar som gör att vi i princip självförsörjande på el, vilket gör det väldigt hållbart. När vi startade vår laserdiskussion med våra leverantörer så pratade vi om olika automationslösningar. Och först i början såg jag kanske inte vitsen riktigt med det, men sen när vi började räkna lite på det, vi kunde ersätta en sax som stod och klippte med en manuell operatör. Numera så skär vi det med lasern istället och kan få bort en sax från vår verkstad, vilket har gjort att automationen betalar sig redan där. Sen efteråt så har vi ju sett att automationen har ju gjort att vi kan öka våra volymer betydligt mycket mer än utan. Vi brukar köra väldigt mycket obemannad skärning på kvällar när vi går hem. Sådana satser som är lite större antal, de förlägger vi ofta som vi startar dem lagom innan vi går hem och sen är de klara morgonen därpå. Vilket spar mycket resurser och tid. Som mest har vi lyckats fått maskin att gå 18 timmar ett helt dygn. Salvagnini har en bra programvara som heter Links som vi använder väldigt mycket för att hålla koll på vår produktion under dagen. Så driftstopp, vi kan se hur mycket vi producerar varje dag, hur många ton plåt, hur mycket gas vi gör av med, vilket är väldigt nyttigt. Sen har vi även en hemsida där vi lägger upp allt vårt plåtmaterial där vi då kan se då, kunderna kan se vad vi har på lager. Och vi kan använda Links som stöd för att se vad vi förbrukar. Vi använder Links när vi ska se på vårt underhåll. Vi kan upptäcka brister, om det är något fel som uppstår flera gånger så spåras det i Links. Vi kan följa upp och vår servicepersonal på Salvagnini kan se om det är någonting som vi har problem med. Så kan de åtgärda det innan ett större fel kommer. Samarbetet med Salvagnini tycker jag har varit väldigt bra genom att det är ett familjeägt företag liksom vårat och vi vilar på samma värderingar och de har varit lätta att ha kontakt med och jag har kontakter över hela världen med Salvagnini och vilket är rätt kul. Relationen med Salvagnini Scandinavia tycker jag har varit väldigt bra. Vi har haft nära och bra kontakt med deras servicetekniker. När vi har haft några problem så kommer de väldigt fort och vi får en bra service och minimerar våra driftstopp. Framtiden kommer bli riktigt spännande. Vi har mycket planer för fortsatt expansion. Då vi har ett högt tryck från våra kunder med nya förfrågningar och vi har planer på att bygga ut vår verksamhet. Så det kommer nog bli flera maskiner framöver.